big combo. Yeah, four. Perhaps I got my MMB. Perhaps not, bitch. Else to be on my level shot. He oh, thank you for that. Oh, I'm sure you can forward me to beat all that boss with. Yeah, I'm not having more than all the time. I en tidigare ryggen på som res. Är det en ryggen eller det? Shit, okej. Okay. Jag fattar inte. Men du... Katt. Samma väg igen. Jävlar. Vad fan är det som skjuter? Ingen. Det är bara synbilder. Ja, det är bara andra spel. Alltså, andra spel. Okej. Andra är inte mitt lag. Eller hur? Grejerna ligger, det står i, kast, innan ni vinner room så kasta in en granat så står en kille där. Vad fan såg en till bara? Jaha, fan kom in en till. Jag vet inte om jag lyckas lämna in allihop för jag har problem att koppla upp den ena grejen. Jag står en random där inne och ska tror en ghost. Fan, jag men vi fick det i alla fall. Ja, det är team killer. Så jag anmälde den. Så jag var där. Ja, han är ju konstigt. Ska vi bara till search G? Stämmer det? Vad sa du? Är han ghost? Vad sa du? Han är ghost nästan. Ja, han är vit jacka. Ja, det var nu också. Är det någon som fraps? Jag frapsar. Fast jag är alltid utanför action och det så. Man får ta omgivningen. Titta ut. Det är som springbil. Så
Vad är det som slår sig? Jag var där uppe. Ja, i ryggen på mig. Min väck. Gud. Det går ju inte att döda någon. Det är så jävla många som tar. Tack för det. Fy fan, jag har en övdöda där alltså. Så. En buss. Ska vi ta bil? In kan vi. Jag har någon bakom mig som vet. Någon bil. Bil. På vad ni tar upp här. Bil. Nice. Shit! Kasta in en granat på. Fuck. Det är samma ställe som min granat. Nej, det var två på gatan. Precis. Det var ju en bil. Står det själv? Ja. Ja, de är alla i röjma. Släpp samma ställe igen. Ja. Samma, du vet, det lilla rummet han är. Jag har en framkraft där nere på marknivå. I bil eller utan? Nej, utan. Vad fan är det där? Jag har en framkraft där uppe nu. Han klickar precis. Shit, han är så... Det här är jag kunnat stå på taket, minst det. Elva kills. Level 97. De har mobility sling. Det kan vara någon. Jag har ställt rätt bra på inte påverkat ja, men det gör de också att de oftast på direkten och säger att de ska kolla allt de ska, så står de bara tar en tejp på det. Ah, shit. Så kommer jag in i ryggen. Vi får inte gå in i bilen heller, det går ju inte. Nej, så jävla reload-knappen. Nej, det går inte med den. Thank you.
Det är tre upp på taket. Fan, varför kan inte jag döda honom istället? Nej, Victor. Har du inte vapen att läsa? Jag känner hemma. Det är nere vid parkeringen där glaset på mig. Jag har inte tänkt detsamma som jag. Jag kör samma håll. Jag behöver springa in istället till min sida. Jag bara har mycket att tänka på så kan vi kanske få lämna. Nej, han är ju... Åh, det är en gång rakt över också. Det här...